Hjärtligt välkomna allesammans. Okay. Välkommen till UT och till kvällens föredrag som har som rubrik Kampen mellan det onda och goda. ULT står för United Lodge of Theosophists, teosofernas förenade loge. Och vi bedriver vår verksamhet här varje onsdag och har gjort så väldigt länge. Och våra föredrag kommer också på nätet. Och är det så att ni inte har möjlighet att komma för er som är här någon onsdag, så kan ni lyssna på inspelade föredrag som finns på vår hemsida, teosofiskakompaniet.net. Lite mer om vår verksamhet tänkte jag informera om. Vi har studiegrupper för de som vill fördjupa sig lite mer i teosofins filosofi. Och det är inte så att man måste alltså vara där jämt och ständigt, utan känner man för det så kan man faktiskt prova att vara med någon gång eller några gånger, precis som var och en själv känner för. Vi startar den första studiegruppen klockan 17:30 till 17:15. Vi kallar den Dharma grupp 1. Och då studerar vi den hemliga läran. Men vi har blivit så intresserade av att studera den hemliga läran, så just nu studerar vi hur man ska studera den hemliga läran. Ett litet häfte utav B.P. Wodja som heter Några observationer rörande studiet av den hemliga läran. Och denna skrift finns på nätet som man kan tanka ner. Eller så kan man läsa det här lite föråldrade bruna häftet. För det handlar om hur man ska studera den hemliga läran. Sedan i Dharma grupp 2 så läser vi, studerar teosofins social. Och vi har kommit till kapitel 2 som handlar om allmänna principer i kosmos. Och vi har precis börjat på detta kapitel. Kapitel 2 i teosofins ocean kan man studera utifrån denna. Teosofins ocean är lite förkortad upplaga. Men vi har försökt och försöker att översätta så noggrant som möjligt. Och på nätet så ligger Teosofins ocean kapitel 2 som ni kan tanka ner och ta med er till våran studiegrupp 17:45 till klockan 7. Sedan så har vi också studium. Teosofin kan man ju säga betyder gudomlig visdom. Från Teo, Gud, Sofia, visdom. Alltså den etiken och visdomen som finns i alla religioner. Och på måndag den 13:e så studerar vi Bhagavad Gita, hinduernas heliga epos. Och denna studiegrupp var mellan 19 och 20. Och det är sak samma här, känner ni för att komma och vara med i en sådan en gång eller några gånger. Det är inte så att man måste, vi som vara med alla gånger, så är ni jättevälkomna. Och sedan så studerar vi mellan 20 och 21 teosofins pärla, tystnadens röst. Och denna finns också på nätet. Och den borde också finnas här, men det finns också till försäljning en liten vit bok översatt till svenska. Finns också att köpa på engelska, som är liksom originalutgåvan. Sedan har vi också en Arcana filmklubb slutet av varje månad. Och detta sker den 25:e. Då ska vi se en dokumentär som handlar om kelterna. Klockan 16 startar denna filmklubb. Och varar, ja, 50 minuter. 50 minuter varar filmen. Men sedan så serverar vi kaffe, te och en kaka. Och vi har också en diskussionsgrupp där vi försöker att titta på våra erfarenheter var och en och diskutera filmen som vi precis har sett. Allting inom ULT är gratis utom Arcana filmklubb.
då tar vi betalt 50 kronor. Så att vi lite grann kan finansiera vår verksamhet här. När det gäller föredraget så har jag tagit fram två stycken av den teosofiska rörelsen. Nummer 56 som ska då belysa och fördjupa föredraget här. Och det är en artikel från Theosophy Magazine från Los Angeles som vi har översatt. Och den har som rubrik de oundvikliga motsatserna. För det är precis det handlar om. Ont och gott. Och i den så inleds den artikeln med ett utdrag av Helena Blavatsky. Det krävs en mycket vis människa för att utföra goda handlingar utan att samtidigt åstadkomma oräknelig skada. Och sen diskuterar man i artikeln med utdrag ur den teosofiska rörelsens arkiv olika infallsvinklar på just motsatsparen. Och jag kan verkligen rekommendera denna artikel, Teosofiska rörelsen 56. För er som vill gå ännu djupare in i motsatsparen så finns det i Teosofiska rörelsen 45 två stycken artiklar som handlar om psykisk och noetisk verksamhet, nummer 1 och nummer 2. Noetisk betyder andlig och psykisk är ju mer det materiella. Hur de står alltså motsats till varandra. Och det är en artikel utav Helena Blavatsky. Ja, då är vi väl snart klara med själva informationen. Föredraget kommer snart att börja. Men innan dess så har Anders lovat att läsa vår deklaration. Varsågod. United Lodge of Theosophists deklaration. Inriktningen för denna loge är att självständigt och hängivet tjäna teosofins sak utan att vara bunden vid någon teosofisk organisation. Den är lojal mot den teosofiska rörelsens stora grunder men befattar sig inte med tvistefrågor eller olikheter i personliga åsikter. Det arbete den har att utföra och det mål den har i sikte är alltför upphöjda och krävande för att den ska hinna med eller önska engagera sig i underordnade frågor. Detta arbete och detta mål är att sprida de grundläggande principerna i teosofins filosofi och att praktiskt tillämpa dem genom ett fullkomligare förverkligande av självet, en djupare övertygelse om universellt broderskap. Den anser att den orubbliga grundvalen för att ena teosofer, var helst de befinner sig och hur deras villkor än ser ut, i likhet i mål, syfte och lära och har därför varken konstitution, stadgar eller styrelse. Och denna grundval utgör det enda bandet mellan dess associerade medlemmar. Den strävar efter att sprida denna idé bland teosofer för att befrämja enigheten. Den betraktar som teosofer alla dem som ägnar sig åt att verkligen tjäna mänskligheten utan hänsyn till ras, tro, kön, ställning eller organisationstillhörighet. Och den välkomnar till sin sammanslutning alla dem som bekänner sig till dess angivna syften och som genom studier och på annat sätt önskar bereda sig för att bättre kunna hjälpa och lära andra. Den sanne teosofen tillhör ingen kult eller sekt, men tillhör likväl dem alla. Ja, då var vi här nu igen. Veckorna de går undan, märker ni det? Det är ungefär som kampen mellan det onda och det goda. Det har pågått alltid. Eller jag skulle vilja vända på det och säga kampen mellan visdom och okunnighet. Det är nästan ett bättre sätt att se på saker och ting. För ingenting är egentligen ont och ingenting är egentligen 100% gott. Utan allting står i ett relationsförhållande till något annat. Ett perspektivförhållande. Det är ett synsätt som vi gör. I olika system bygger upp. Det här är rätt, det här är fel. Så ska man göra, så ska man inte göra. Det är ett primitivt sätt att närma sig
livet skulle jag vilja säga. Mer klokt är det att se på livet som att det är ett flöde där vi alla ingår. Där det flödet är större för den som är mer insiktsfull. Och flödet är mindre i harmoni för den som är mer okunnig. Så för oss gäller det att förstå varför är vi här. Vem är vi? Och vart är vi på väg? Har vi klart för oss de här tre frågorna? Ja, då kan vi gå hem. Då är vi hemma, skulle jag vilja säga. Då vet vi varför vi lever. Vi vet varför vi är här. Vi vet vad vi ska göra. Men tyvärr så har vi inte nått den djupa insikten och kännedomen, självkännedomen ännu. Utan vi famlar, vi vilsnar lite alla till mans. Hela jordklotet är det. Vi är som en tonåring som har vaknat upp. Alla bråkar med alla. Alla strider mot alla. Alla försöker frigöra sig på ett eller annat sätt. Men som teosof så bör man se lite längre. Man bör kunna använda sin intuition. Man bör kunna sätta motsatsparen mot varandra och höja sig utifrån det på ett speciellt sätt. Kunskapen skulle man kunna säga vilar mellan Thomas å ena sidan och Radjas å andra sidan. Och man skulle kunna säga det är mörker. Och det här skulle man kunna säga är en viss form av rörelse. Men vad vi ska uppnå egentligen, det är det sattiska tillståndet. Vi ska inte pendla mellan de här sidorna hela tiden. Utan vi ska nå centrumpunkten i oss. Vi ska se och hitta en balans mellan, jag vill inte säga ljus och mörker, för det är inte ljus och mörker, utan det är ljus och rörelse. Och för att kunna göra detta så krävs det rätt mycket av oss. För vi är inte där i nu som människor. Vi är fortfarande enligt den teosofiska terminologin karmamanasiska väsen. Och ni känner ju till våran indelning av människan. Atma, buddhi, manas, det är ju den övre triangeln. Sen kommer det som vi använder som redskap, begären, prana, astralen och fyskroppen. Detta är de sju principerna som är involverade i all rörelse i tillvaron. Och speciellt när det gäller människan så är det ju denna indelningen som är viktig att förstå. Ikväll så ska vi försöka hålla oss till den biten som är den övre biten, så att säga, av hela den fyrkantiga uppdelningen som vi har, eller den sjufärdiga uppdelningen, som man kan göra på två sätt. Man kan antingen göra så, eller så kan man göra så. Jag kommer använda mig av den modellen idag. Vad är då kampen mellan det onda och det goda? Finns det då något ont? Ja, det finns en motsats till det mörka såklart. Det vet vi ju. Vi vet ju att det föds regelbundet ljusväsen i de messianska cyklarna. Kommer en Jesus eller en upplyst hela tiden var 2000 år. Och det kommer också en mörk själ som har samma uppgift karmatiskt som den ljusa själen har att fördela ut energierna på jordklotet. Kommer också regelbundet. Teosofin säger ingen skillnad på ljuset och mörkret. Det är två krafter som vi som individer bör lära oss att hantera. Det är en fråga som är svår att förstå för de flesta. Speciellt de som har sina rötter i kristendomen. Där allt mörkt är synden. Och där allt ljus är det goda. Och det är det man ska söka sig till. Så är det dock inte i teosofin, som jag förstår den, utan tvärtom, dessa två krafter, ljuset och mörket, det som hela tiden gör att det blir rörelse i livet, är nödvändiga för att det överhuvudtaget ska ske en utveckling.
Det är kontrasten mellan ande och materia som gör att vi överhuvudtaget kan utveckla oss till något större, till något bättre. Som hela tiden höjs. Det finns alltså inget mål som vi kan nå. Utan hela tiden är horisonten där borta. Och när vi är där, ja då är det en ny horisont längre bort. Så man kan säga, vi kommer egentligen aldrig fram. Det finns en mängd delmål hela tiden. De ska vi såklart uppnå, för gör vi inte det, ja då blir vi ju stillastående mer eller mindre. Kan det ta sig som. Så det är ju viktigt för oss i den kampen, i den strävan att förändra. Att kunna vara i flödet hela tiden. Att inte stagnera betyder att inte göra någonting. Att inte försöka på det personliga planet. Att bara lägga sig ner, nej nu orkar jag inte mer. Det är klart att vi kan hamna i den mycket, mycket svåra situationen. Det kan vi göra allihop, det har vi alla gjort någon gång. Att vi klarar inte på egen hand att bli upplyfta. Men då får vi såklart hjälp och det finns folk runt omkring oss som hjälper oss på olika sätt. Och vi kommer upp på benen igen. Och vi fortsätter röra oss. En och annan klarar inte detta och stryker ju mer rent fysiskt. Men vi vet ju av erfarenhet att vi är inte fast i någon form av... Det gäller ju hela tiden att försöka. Och försöker man så kanske man lyckas. Lyckas man inte, ja då får man försöka en gång till. Hela tiden bygger tillvaron på en utveckling. En utveckling att närma sig det jag kallar ikväll det sattviska, den upplysta sidan. Det som ligger bortom motsatsparen. Bortom ljus och mörker. Bortom ont och gott. Där finns den strålen som vi tillhör. Och det är den vi ska rikta oss mot. Som är såklart en del av ombudet. Av den kosmiska energin. Av den enorma vibration som vi är en del av. Men innan vi kan ta fullt, vad ska vi säga? Full nytta av denna energin. Personligen, så måste vi alltså först, eller vi måste inte, vi gör så att vi pendlar fram och tillbaka hela tiden mellan känslan, lite grann och intellektet. Känslan och intellektet. Men det vi måste till, det är till intuitionen. Annars så kommer vi inte vidare. Och om vi inte kommer dit i det riket, då har vi ingen förmåga att urskilja vad som är rätt och vad som är fel. För stunden. För det är ingenting som är 100% rätt. Det är inget som är 100% fel eller ont eller gott. Det finns inte. Men det kan vara för tillfället mindre bra och mindre gott. Mindre bra i så mått att för stunden så funkar en viss typ av energi för mig. Ett visst beteendemönster. Mitt sätt att vara. Ska vara på ett visst vis. Men så flyttas positionerna som allting gör i livet. Och så plötsligt så duger inte de gamla mönstren. Ja, de är förlegade. Jag har inte en chans att hantera livet. Som jag har gjort innan. Det speglas till mig helt andra krafter. Och jag är plötsligt ur spel. Jag märker inte att det har gått till. Men plötsligt så är jag där. Hur hamnar jag där? Ja, då är det dags för mig att någonstans på vägen hitta tillbaka till kärnan, till hjärtat och bygga upp mig själv igen. Så att jag kan hitta tillbaka, förbruka karman, förbränna karman och gå vidare och inte alls ta mer negativ karma än vad jag har gjort. För det är det som binder mig hela tiden. Min karma. Ett mycket viktigt ord i teosofin. Vad är karma för någonting? Är den ordalydelsen, egentligen den egentliga bokstavliga betydelsen, är bara verksamhet. Det betyder verksamhet, rörelse, handling. Så allting som sker i vår värld,
i de världar vi lever i alla existenser. Om det är de fysiska, de eteriska, de astrala, de mentala och så vidare. Där pågår handling, där pågår karma. Den karman ska vara i balans. 100% i balans. Så vi kan nå dit. Är den inte det, ja, då har jag en situation personligen. Planeten har en annan situation kollektivt. Men en mängd själar har mycket svårt för att komma överens. Ja. Ja, alltså hur menar du karman är i balans? Karman är i balans i så måtto att karmalagen är naturens yttersta lag. Karman är både i balans och i rörelse såklart. Den är ju allt. Det är den yttersta lagen överhuvudtaget som finns. Finns ingen annan lag. Alla andra lagar som existerar är delaspekter av karmalagen. Så på så sätt så menar jag att när jag är karmalös så är jag 100% i balans. Alltså jag skapar ingen ny karma. Jag skapar ingen ny karma. Utan jag befinner mig i ett sånt läge att jag kan skapa karma, men den balanseras ut mot vårt annat. Så det sker ingenting. Och på så sätt så kan jag röra mig vidare. Många stora själar som stiger ner på jorden, som kommer från andra sfärer, från andra dimensioner, från andra planeter, från andra galaxer och så vidare, som kommer hit på ett eller annat sätt, de har ju ingen karma med oss egentligen. Men om man har tagit på sig en uppgift som ingår i deras utveckling, som det var med Helena Blavatsky, att hjälpa till på den här planeten på det sätt som behövs just då. Det är att lära ut vissa saker till oss som lever här och nu och för en tid framöver. Det teosofin står för idag är ju oerhört pionjäraktigt i så mått att det finns så många idéer som inte har blivit förstådda av oss som lever nu, men kommer att bli det allt eftersom årtusenden går. Kommer vi alla att kunna se på livet, förstå karmalagen, reinkarnationsprincipen, kretsloppsprincipen, själens odödlighet, tillståndet mellan två liv och så vidare. Alla de här idéerna som teosofin är uppbyggd på och som förklarar varför vi är här. Och också hur vi ska komma ur vårt kretslopp, samsara. För det är ju den vi sitter fast i, skulle man kunna säga. Vi sitter egentligen inte fast, men vi är här av vår egen kraft. Men om vi vill komma vidare så måste vi finna en balans i de handlingar vi gör. Annars fortsätter vi komma tillbaka till jorden i ett sånt läge där vi liksom, ja, det är som man gör i det militära, på stället marsch. Då har man full packning och så står man så här och så går man till man är halvdöd. Helt vansinnigt. Ingen ordning alls. Men man får ju reda på att man kommer ingen vart man har full packning. Vad vi menar är att man ska släppa packningen och komma vidare. Bagaget, karman som vi har, måste vi förbränna. Hur gör vi det på bästa vis? Är det det som är kampen mellan det onda och det goda? Mellan okunnighet och kunnighet? Mellan visdom och förståelse? För när jag har den insikten, hur jag ska ta mig fram, hur jag kan lära mig att förstå allt det som sker runt omkring mig. När jag lär att förstå alla de möten jag har dagligen som vi har som människor. Vi träffar så många människor på vår arbetsplats, bland våra vänner, där vi rör oss överhuvudtaget. Och med alla de människorna har vi karma. Vi har en förbindelse. Vi har en historia. Den kan vi antingen göra fullkomlig, eller så kan vi klyda till den. Och genom att harmonisera möten med andra så mycket som möjligt, så harmoniserar jag också möten med mig själv. Och i och med dessa möten blir mer och mer harmoniserade, ja, då blir det frid och fröjd i den situationen och i den sfären
där jag befinner mig. Och så menar vi, är det ju tänkt att vi alla ska göra. Att vi ska förstå vi är här av en anledning. Varför? På grund av vår karma. Vad ska vi göra här? Vi ska utveckla oss. Var kommer jag ifrån? Är det första gången jag är här? Nej, det är det inte. Jag har varit här många, många, många i livet. Och jag kommer vara här många, många liv till. Tvingad av karmalagen, tvingad av kretsloppsprincipen att fortsätta att leva som jag gör idag. Om jag inte väljer att förändra mig själv. Och det är där teosofin kommer in i bilden. Den ger mig en karta på hur ska jag ta mig snabbast fram för att kunna navigera i den djungel, i den snårskogen som vi har skapat omkring oss. Vi är som i en stor djungel där vi måste ha mer än en machetekniv och hugga mig fram för att kunna förstå att vissa bitar som jag går och bär på, gamla mönster, de måste bort. Vi är så fulla av mönster, så fulla av gamla insikter, att vi kan inte ta till oss de nya. Varför kan vi inte det? Därför vi är så fulla av den NAP-t att vi måste först, som senmästaren sa, tömma ut tekoppen för att kunna fylla i mer te. Men ny te är för oss idag en kopp teosofi. Att kunna förstå den energin som teosofin kommer med, som är specifikt sin egen, den kan jag göra till min egen om jag vill. Om jag har förmåga att förstå och suga upp det. Och teosofin är skriven, speciellt teosofin social, den är skriven som ett barn kan förstå det. Ett barn. Det är tanken. Därför så menar vi teosofin är en filosofi för oss idag. Men det krävs ju att vi studerar den. Att vi använder den idé, de idéerna som finns i teosofin. Inte bara att vi har dem uppe i skallen utan vi flyttar ner dem till hjärtat. Att vi har dem i vår handling i vardagen. För om inte vardagen vägleds av de teosofiska principerna som jag då försöker förstå. Ja, då kan jag inte göra några förändringar. Då är jag liksom bara autopilot och går rakt framåt, styrs av gamla mönster och ingenting sker. Men å andra sidan, om jag bjuder lite motstånd och vill ändra om, precis som Arjuna vill i Bhagavad Gita, där han strider. Hela den boken skulle man kunna säga en kamp mellan okunnighet och visdom, att skaffa sig insikter. Där hela tiden Krishna kommer till undsättning och jag skulle vilja säga Sattva i det här läget står för Krishna, alltså den visdomen, den upplystheten, det som det högre jaget står för. Den inre ängeln, den inre Dhyani Buddhan som vi alla har, som vi tillhör varsin stråle av. Den kraften, som är, det är den som är min Gud. Den grundenergin som finns i strålen som då byggs upp och som jag har i mitt högre jag, som återspeglar sig, avspeglar sig i personligheten. När den blir så att säga starkare och starkare, när vårt IP-nummer är i harmoni, när individualiteten och personligheten blir synkade ihop som den där som målen, det är då, skulle jag vilja säga, att vi börjar vara med i det teosofiska flödet och vi börjar vara med i vad okkultism är för någonting. Det inre livet. Inte det som vi läser och böcker som vi kan rabbla upp utan till. Det finns på sidan 522 och så vidare. Det kan vem som helst lära sig. Det kan en papegoja lära sig. Men att leva dessa idéer, det är mycket, mycket mer svårt. Att vara i harmoni med andra människor. Det handlar om någonting annat. Det handlar om någonting som heter alkemi. Det är oerhört viktigt för oss. Att transmutera, att förändra.
att ta den delen av mig och göra den till en diamant. Det kodet som jag har inom mig. Att verkligen få detta till att lysa. Det är vår bestämmelse. Det är därför vi är här. Det är det vi har framför oss nu. Det är inte någonting som är konstigt. Det är någonting som vi precis nu befinner oss i. En cyklisk period. Det är precis just det vi ska göra. Och då kan man ju fråga sig, gör vi det? På vilket sätt gör vi det själva? I våra egna små liv. På vilket sätt tar jag hand om den här processen? Dels för min egen räkning. Men också för alla de som finns runt omkring mig. Vad gör jag för att höja temperaturen? Eller vad gör jag för att höja medvetenheten där jag befinner mig? Hur gör jag det, kan man ju fråga sig också. Gör jag det på ett sådant sätt så att det får ett resultat? Eller hur gör jag det? Om man studerar de teosofiska texterna och företrädesvis Blavatskis då, så förstår man ju att allting som görs, finns inte ett dammkorn som faller fel. Då förstår man ju att allt jag gör är av högsta vikt. Hur tosigt det än ser ut för andra, så är det i varje fall väldigt viktigt att jag har mitt hjärta på rätta stället och att jag har en plan i det jag gör. Jag behöver inte bry mig om vad andra tycker och tänker, det är inte det viktiga. Men det viktiga är att jag som människa vet vad jag gör. För det är det som räknas i slutändan. Mina val, mina motiv. Det kan ingen säga, det står inte skrivet i pannan på oss. Och vi är inte så funtade så att vi kan läsa av varandra och se vem som är vad. Den tiden kommer, men den är inte kommit ännu för den stora mängden människor. Så alkemin, kampen, förändringen, processen, det är den jag måste hänga mig åt. Och vad är då det allra viktigaste i den processen? Det är ju såklart handlingen, min handling. Men handlingen består i sin tur av flera faser. Det är inte bara att jag går omkring och bara rädda och så som att jag jobbar på ett bygge. Utan det är också, vad ska den här brädan bli till? Vad har jag för plan med det jag håller på med? Vad är det jag bygger upp stegvis? Det måste jag ha klart för mig. Och hur får jag klart för mig det? Jo, då måste jag studera de okulta principerna. Jag måste studera, vad är okult meditation? Vad innebär det att meditera? Vad innebär det att överhuvudtaget existera under teosofins vingar? Jag kanske har talat om teosofi jättemycket. Jag kanske läst hemliga läran många gånger. Men har jag förstått vad mästarna egentligen menar? För det är någonting helt annat. Kanske än som jag uppfattar det. Så det är väldigt viktigt att jag stämmer av så att jag förstår saker och ting på det sätt som det är avsedda. Att jag förstår vad är det viktigaste steget för mig just nu. Förra gången så pratade vi om Jesu uppståndelse. Vi pratade om Kristus medvetandes nedstigande. Och att vi nu befinner oss i en ny period på 3 månader skulle man kunna säga, för att ta det enkelt. Där vi går från vårdagjämning till sommarsolståndet. Som innebär liksom att jag har en ny invigningsprocess som jag följer. Hur ska den förverkligas? Jag har från vintersolståndet till vårdagjämningen lagt fram en inre plan. Eller jag borde ha gjort. Menar teosofin. Och utifrån de besluten jag har tagit där, ska jag så att säga i mitt eget liv försöka förverkliga fram till sommarsolståndet. Alltså om jag har lagt idéer i min själ inom mig eller tagit de besluten att jag vill göra något i en viss riktning. Om jag följer det enligt de kosmiska lagarna så har jag 7 gånger större chans att förverkliga det jag vill göra
om jag följer de inseglen som jag har satt, de fröna jag har satt innan, fram till sommarsolståndet. Och sen går cykeln vidare ytterligare 3 månader, men det behöver vi inte gå in på nu. Men så går år efter år, cykel efter cykel, under de 70 åren vi lever, eller hur länge vi nu lever. Sen är vi borta från jorden. Vi är i en sorts mellantillstånd. Vi kallar dem för Kali Yuga, eller vad säger jag? Kamaloka och Devachan. Men dessa är likväl i Kali Yuga. Så det är upp till oss så att säga att hela tiden alstra i vårt medvetande tankar och idéer som är gynnsamma. För att under den perioden jag är inte här, då händer det också någonting i själen. Men jag har ingen styrning över detta. Utan jag sitter som en fången i Kamaloka och Devachan. Och jag går bara med och det går 2000 år innan jag är tillbaka igen eller något ditåt. Och så fortsätter vi, och vi har gjort så i tusentals liv, vi som sitter här idag. I människoriket bara. Då pratar jag inte om djurriket och de andra rikerna som vi har gjort upplevelser i. Utan vi är här och nu i människoriket. Ändå så har vi inte full koll på de mest elementära sakerna. Varför har vi inte det? Kan man ju då fråga sig. Vad är det som har gjort att vi har förlorat dessa kunskaper? För uppenbarligen så har vi ju haft dem en gång i tiden. Eftersom vi är tidlösa varelser så är vi ju i vår innersta kärna fullt upplysta. Men det är på vägen ner i materien, på vägen ner för trapporna, där vi tappar och förlorar oss själva. Och det är där vi är nu. Nu är vi på väg upp igen i spiraltrappan. Så det hänger inte på någon annan än oss själva om vi kommer vidare. Ingen annan kan fixa det till oss. Det kan bara vi själva göra. Vi kan dela med oss av kunskapen, men vi kan inte gå den andres liv. Det måste vara en själv anstränga sig att göra. Hela tiden försöka och försöka och åter försöka. Det är det som är kampen. Det är inte en kamp där onda krafter står på ena sidan och skjuter på den andra sidan. Det är vad som utspelar sig inom oss i våra val. Det är valen det handlar om hela tiden. Hur ska jag bete mig? Vad ska jag göra? Vad ska jag inte göra? Vad ska jag hoppa över? Urskiljningsförmågan, buddhiprincipen, är jätteviktig att vi odlar. Jätteviktig, intuitionen, sattviska kvaliteter. Det är de vi måste träna på hela tiden. För ju mer de är uppbyggda, ju större chans har vi att hantera vår vardag. För det är i vardagen som kampen står mellan det onda och det goda. Det är inte i någon förfluten civilisation på Atlantis där de måndags slogs med de goda. Utan det är här och nu hela tiden inom oss. Hur vi tar oss fram. Hur vi bemöter andra. Hur vi bemöter oss själva. Hur vi ser på oss själva. Hur vi förstår vår situation. Varför är vi här? Varför är vi i Malmö? Varför är jag man eller kvinna? Varför har jag en familj? Varför bor jag ensam? Och så vidare. Vad är det för tecken? Och hur förstår jag dem? Och hur hanterar jag dem? För att komma vidare. Ja, det är ju avhängigt på den information jag har. Den karta jag har funnit eller den visdom jag följer. Det är träningssätt som finns förmedlat. Om jag följer det, då kanske jag hittar rätt. Men om jag går efter en karta som leder helt tosigt, ja då kommer jag inte rätt. Men det märker jag ju. Och då korrigerar jag. Och det är ju så vi får göra hela tiden. Vi vandrar längs vägen. Vi kommer underfund med att när det här var inte på rätt håll, ja då ändrar vi kurs och så går vi på nästa håll. Tills vi hittar rätt. Det är en lång, lång väg. Lycklig i den
som genom sin intuition kan följa de instruktioner som mästarna har gett oss, som går rakt fram. Som hittar. Det är ju liksom inte alla förunnat, men det är upp till oss själva. Vi vet ju inte vilka kunskaper vi har inom oss om vi inte letar upp dem. Alla har vi ju fantastiska resurser inom oss. Vi har ju alla de här krafterna inom oss. Det har varenda människa. Men det är inte varenda människa som kan dra nytta av dem. Utan vi följer liksom bara ett enda fält och det är detta. Runt håller vi på. Det är klart att vi måste ha ett begär. Men begäret ska helst vara noetiskt. Inte psykiskt. Neråt. Då blir det fel. Då kommer vi inte framåt. Då kommer det inte ske den förändringen inom oss som vi behöver. För utan den förändringen, ja, då rör vi inte på oss. Då förblir vi på den positionen även nästa liv när vi återföds. Som vi är idag. Men om vi vill förändra oss, och vi är inte nöjda med nuläget, varken för oss själva eller för planeten i stort, ja, då är det ju dags att fundera på hur vill jag att det ska se ut? Vad har jag för möjlighet att förändra? Vad kan jag förändra? Vad kan jag inte förändra? I vilken ordning ska jag ta saker och ting? Hur ska jag veta om jag gör rätt eller om jag gör fel? Klassisk fråga. Vem kom först, hönan eller ägget? Men det är ju så. Det är upp till oss att fundera ut det. Va? Svaren finns ju där mitt framför oss. Yeah. Om vi inte ger upp och börjar läsa vårt tystnadens röst istället, måste vi tänka själva också då? Ja, du kan ju läsa boken, kan se om du kan förstå den. Mm. Utan att tänka. Det är inte bara att läsa en bok, det gäller ju att förstå den. Ord staplade på varandra spelar ingen roll om det är Blavatskys ord eller Moses ord eller Johannes ord eller Jesu ord. Det gäller att noetisera sin tänkande också. Absolut. Det är det jag försöker säga hela tiden. Att om vi studerar så måste vi göra det med andliga ögon. Alltså mycket av det som vi studerar, de andliga skrifterna, tystnadens röst, Bhagavad Gita, och mycket av det då som också står i, alltså, ja, i många andra, i hinduismen och buddhismen och sånt, va, det är ju alltså egentligen ingenting nytt, va, för allting finns ju inom oss, och då blir det ju som ett återseende på något sätt, va, för det väcker någonting inom oss där vi vill alltså fokusera vidare på, va? För det är inget nytt. Får jag säga en sak? Jag är jätteglad och tacksam att jag får komma hit, för jag tycker det är massvis med saker jag kan. Jag tycker det är jättebra att det är massvis med saker jag kan, för jag kan lära mig mycket ut. Det är det jag säger. Men verkligen, just det att man ska kunna så mycket från början, varför gör vi då så mycket fel? Det är verkligen nödvändigt att gå in i saker och ting väldigt mycket och verkligen jobba med saker och ting, så att man kommer igenom saker och ting och förstår saker och kan praktisera dem. Så är det. Det är en lång väg. Faktiskt. För en del är det längre, för andra är det kortare. Det viktiga är att vi tar det i vår egen takt. Vi rör oss i vår egen takt. Vi följer vårt eget ljus. Vårt eget hjärta. Inte vad någon annan har sagt, enbart. Jag kan ta riktlinjerna, jag kan ta texten. Men jag måste göra den till min. Jag måste känna efter. Stämmer det med mitt hjärta? Gör det inte det, då ska jag nog förkasta det. Tills jag förstår det. Jag behöver inte säga att det är fel, men jag kan lämna det åt sidan. Så menar man i teosofin. Vi ska inte följa något slaviskt om vi inte förstår det. Vi måste ta oss till det. Vi måste meditera över det. Vi måste pröva det. Se om det stämmer i verkligheten.
ha tillit till att det kanske inte svaret kommer med detsamma. Utan man kanske får hålla på ett tag i en riktning där man inte vet om man går rätt eller fel. Det är som att vandra i nöken. Är det rakt fram eller? Men jag måste ha tillit att jag hittar rätt. Jag måste förstå att någonstans på vägen så har jag en inre ledstjärna som följer mig. Som vägleder mig. Min egen Dhyani Buddha. Min egen stråle. Min egen ängel. Den finns alltid inom mig. Det är den som är jag. Men vi har någon konstig magisk förvirring. Lyckas dela på allting. Så kroppen är här och själen är här och anden är här. Och de här sju principerna är sju olika delar. Det är de inte. Det är en enhet alltihopa. Med sju sidor. De är inte skilda ut från varandra. De finns inuti varandra allihopa. De måste samverka. Om de inte gör det, ja det är då jag har en glitch. Det är då det blir helt fel. Det hamnar jag på möllan hela tiden. Det funkar inte. Så hur vi än bär oss åt, om man bor såklart på Slottsstaden. Om man hamnar på möllan när man ska gå hem, då är det något fel. Så vi måste ju hela tiden lära oss att navigera. Att navigera är att göra rätta val. Rätta val bygger på rätt insikt. Rätt insikt betyder att jag måste ha studerat. Jag måste ha observerat dels det jag kan ta till mig i böcker, men också i livet. Om jag inte gör det, då kan jag läsa vilken bok som helst. Jag har ingen nytta för mig. Jag kommer att haverera runt hela tiden. Hamna på möllan hela tiden. Istället för dit jag ska, när jag ska hem. Så det är väldigt viktigt. Det är en del av samsara, visst är det det, men vart vill jag vara i samsara? Är det samsara som ska styra mig eller är det jag som väljer vad jag ska vara i samsara är ju frågan. Vi menar ju också att vi ska inte fly när vi har väl fått vår insikt. Nirvana eller moksha eller vad vi kallar det gudomliga för, så menar vi att vi ska stanna på tröskeln, vända och komma tillbaka och dela med oss till andra som inte nått så långt. Så vi menar inte att vi ska ur samsara, men vi ska vara i samsara medvetna. Jag ska veta när jag är på möllan, jag ska veta när jag är i Slottsstaden. Jag ska veta var jag än är någonstans. Jag måste ha min kunskap med mig. Har jag inte den, ja, då famlar jag i en tamasisk värld. Studsar fram och tillbaka mellan Tamas och Rajas hela tiden, liv efter liv. Jag gör det hundratals liv innan jag vaknar upp. Det är en lång, lång, tung vandring. Mycket hårt. För många. I många liv. Vi kan se det runt omkring oss. De lever ett helt annat liv än det vi lever. Mitt ibland oss. De sitter och tigger överallt. Och vi bor i fina uppvärmda lägenheter. Med god mat. Andra sitter och tigger. Har inte en krona. Det är den sanna verkligheten för olika själar i samma tid. Det vi måste göra är att förstå att vi måste se på alla som finns runt omkring oss. Alla är delar av oss själva. Var de än kommer ifrån, hur deras situation är så, vad som än har gjort att de är där de är. Det är en del av mig själv som är vilsen, som jag ser utanför mig själv och som jag måste ta hand om. Om jag inte gör det på ett eller annat sätt, då förblir jag en halv person, eller en tredjedel, eller vad jag nu är. Vi måste tänka i enhet hela tiden. Jag måste förstå att alkemin omfattar alla. Inte bara mig själv, utan alla som finns där jag finns. Sen gäller det hela planeten. Och när planeten är klar så gäller det hela solsystemet. Och när solsystemet är helt klart så gäller hela galaxen och så vidare. Det är ingen ände på livet. Livet finns precis överallt. Det är bara frågan, hur mycket tar jag del av? Hur mycket vill jag vara med och påverka? Hur mycket tror jag kan påverka?
Om jag sätter mig ner och säger nej, jag kan inte göra någonting. Det är för mycket. Ja. Då är allt för mycket och då händer inget. Då får jag ha min mediokra värld för mig själv. Och många är ju faktiskt nöjda med det. Men om man vill vara progressiv och man vill leva ett teosofiskt eller kult liv, så har jag enorma möjligheter att ta mig fram, att frigöra mig från det oket som hänger på mig. Den karman som är i obalans. All den upplagrade karman som jag hasar med mig hela tiden. Alla de väskorna. All bagaget som jag har skapat under alla dessa inkarnationer. Från Lemurien till Atlantis till idag. Det är rätt mycket jag hasar runt. Vad gör jag för att frigöra mig från det bagaget? Vad gör jag för att inte skapa mer börda för mig själv och för andra? För om inte jag fungerar, ja då blir jag en störning för andra. Och det är så det är då. Den ena stör den andra. Och det blir en riktig röra till slut. Ingen är harmonisk. Alla bara gnäller. Alla bara kvider. Alla är ledsna. Alla är på ett eller annat sätt allt annat än tacksamma. För den sits de har. Så jag måste ju hela tiden, menar jag, börja med att noetisera, föranliga allt jag gör i min lilla vardag. Om jag gör det, då gör jag poäng, ja. Det finns ju en liten historia. Någonstans i Asien så satt en gammal man vid en stadsport. Och så kom den vandrare och så frågade vandraren. Jag kommer långt bort ifrån, hur är det i den här stan? Ja, hur var det där du kom ifrån, sa den gamle mannen. Ja, folk de stal och de ljög och de var så illa åt. Jaha, ja, så gör de här också. Ja, då tyckte jag inte det var lönt att gå in där, så han gick ju igen. Sen kom nästa vandrare och så fick han samma fråga och så sa han. Ja, nej, men de var generösa och snälla och de tog hand om varandra och såg till så att allting var jättebra. Välkommen in, sa han. Och det är lite grann att vi ska inte bara se det som vandraren och hur olika personer beter sig om. Vad är det jag släpper in i mitt eget liv? Släpper jag in tron om att allting är bra och människor bär sig rätt åt och att vi inte går omkring och är missundsamma? Och kanske till och med så att om det är någonting som inte riktigt stämmer så tar man inte in det så lätt. Utan man tar in det som man känner att det här stärker min utveckling. Mot sanning. Kort, vi har lite tid på oss. Alla hinner med sina frågor. Nej, jag tänker väldigt grann på att det är väldigt svårt att vara tacksam för om det är någonting som är väldigt jobbigt. Till exempel om det är något förhållande med människor är väldigt jobbigt. Eller vad som helst, om det är omständigheter som inte speciellt lyckas och sådana saker. Och så. Det är väldigt svårt att ge tacka för det. Det får det kännas som att man har masochistiskt eller sådär. Det är att man tackar för massor med saker som inte är bra. Men du har det som motto att allt du möter är att du möter dig själv. Så blir det allting mycket lättare. Nästa fråga. Mm. Nej, jag tänkte på, alltså, hur gör man allt noetiskt? Är det genom att meditera eller vad han ger med Gud? Eller? Ja, det är ju en helt paket lösningar. Det är en helt paket lösningar som jag har nämnt under kvällen. Mm. Va? Meditera, handla, alltså bemötandet i vardagen och så vidare. Det är ju ett helt batteri av aktiviteter som alla kan göra som är hur enkla som helst. Men som vi oftast underlåter oss göra för vi hamnar liksom i konflikter, ja? Det är något jag vill dela med mig av och alltså det handlar ju om teosofi, va? Alltså hur liksom en hel kedja kan uppstå. Så jag skulle gå in och titta på vad är det för föredrag vi har idag för 3 dagar sedan. Så såg jag det var en bok av Blavatsky och Würzburg-dokumenten. Würzburg, min flickvän har ju bott där i 30 år. Würzburg-dokumenten, så såg jag, då får jag gå vidare. Att hon har bott där i Würzburg från 84 till 85. Vad gjorde hon där? Ja, hon skrev ju en bok där.
I Würzburg? I Würzburg, ja. Och så jag, hon hade en assistent. Och den assistenten kom från Sverige. Komtes Wachtmeister. Ja, vi har ett slott här utanför Malmö. Ja, intressant. Och Kutumi var med där och hade något att göra med detta. Så gick jag in och tittade på Blavatsky, så tittade jag på Kutumi. Och lärde mig väldigt mycket. Han var i Würzburg. Aha, han var också i Würzburg. Han är överallt. Ja, när var han där i Würzburg? Var han där innan hon? När gjorde han sin ascension? Så gick jag in där och höll på flera timmar. Bara för att jag skulle ta reda på vad det var för föredrag här. Och det kommer inte åt, för det finns inte på nätet. Nej, jag vet inte hur det hamnade där, men jag fick reda på det slutligen. Jag har en fråga. Alltså det var en fråga knuten till hela denna process. Det är Kutumi. Om du vet, alltså, jag fick reda på att hon bodde på Ludwigstrasse 6. Och där finns en liten skylt där Blavatsky bodde. Vet man varför han kom till Würzburg och Tumi? Och var han i så fall bodde? Om vi så visste, så bryr vi oss inte om vad Kutumi gjorde för 100 år sedan. Vad som är väsentligt i teosofi, det är inte vad som har varit. Det är nuet. Ja. Men jag är intresserad av det och kuriosa. Jag förstår. Ja. Jag ska se liksom när man går till det här huset, så kan jag liksom känna mästarnas närvaro under det året, så att säga. Jag kan tona in på detta lite grann. Du kan tona in på mästarna, för de finns överallt. De har inte varit i en särskild Ludwigstrasse. De är överallt. Deras kraft är överallt. Och de har inte slutat att verka för att de var på Ludwigstrasse 1884 och 85. Kanske inte bara finns i Slottsstaden, det finns i Möllan också. De finns ju definitivt inte i Slottsstaden. Men saken är den att det vi ska fokusera på mycket, vilket vi inte gör tycker jag, det är ju att vi ska titta på hur hanterar vi saker och ting själva. Vad Kutumi gör och andra har gjort, jättekul. Historiskt intressant. Men för att komma vidare i ens utveckling så spelar det ingen roll vem Kutumi var, är och kommer att vara. Det är en mästare av väldigt många som har varit involverad i den teosofiska rörelsen. Har varit det i många liv och kommer vara det i många liv framåt. Så det är bara ett arbetsnamn för en själ, mycket stor, som är med i det vita brödraskapet. Det kan vi ju konstatera utan att säga för mycket. Intressant är dock att konstatera att det finns ett antal mycket stora mästare på den här jorden som är levande idag, som är knutna till den teosofiska rörelsen. Det är spännande. Ja. Är den här läran som då kallas teosofi ett utdrag eller den bästa förklaring vi kan ha för att förstå eller kunna gå samma väg som de här mästarna? Alltså om mästarna nu undervisar sin ambassadör, ambassadören heter Helena Blavatsky, och hon lär ut detta, så är det ju det man har valt att använda som material för Vattumannens tidsålder. Det är grundtanken. Det bör vara det mest, eller det bästa tänkbara kalkylerade materialet för det medvetande som inkarnerar här och nu idag och framöver under hela Vattumannens tidsålder. Det är grundtanken. Men det ställer ju var och en fritt att studera vad han eller hon önskar. Och i slutändan nå fram till det tillstånd som mästaren vill befinna sig. Ja, det lär vi inte göra så snabbt. Nej, inte idag och imorgon. Men målet, om man vill gå till Rom på raka vägen, så går man inte bort om Slottsstaden, utan då tar man ju direkt Möllan, eller hur? Mm. Viktigt är ju att man inte gör sig så mycket konstiga saker. Gör stora omvägar. Vi är experter på att liksom någonstans ta oss runt saker och ting istället för att gå rakt på målet. Nästa vecka, kära vänner, har vi
en annan goding på tapeten. Den heter Andligt liv i vardagen. Vad kan det vara? Jag är mer om det nästa vecka. Tack ska ni ha. Tack.